It's LJT. Boss? LJT, got a minute? I feel like our little enterprise is doing well, but it could be doing even weller. You know, if we upgrade.
tell JT with some bad news. The document shop's completely out of supplies. Production's ground to a halt. You want them up and running again, get them what they need.
Jesus Christ! It's LJT, with some bad news. The document shop's completely out of supplies. Production's great. You do know that I've got an MBA.
So. Other give the Russian hacker a danskum. Give the Russian hacks a dan. Stop on that hack. Från eller en månads nej, från en månads behållning på sig. Ja, jag är vegan ju. Fan, jag har inte tid att checka upp alla döda kroppar. Då får man inte sådana här koder. Oh gosh. Oh, ska vi dra vidare här och se om vi hittar någon gemensam bekant? Friend. Jodels, han är ju holländare. Han älskar att prata om Sverige. Nej, jag har inte spelat med. Jag har hängt fram på jättelänge. Han är duktig att köra heist och grinda med. Jodels. Åland, norska killar. Han har varit där och åkt skidor, han vill gärna åka hit igen. Jo, det är så. Jag löser upp vippen här så vi ser vad man vet. Roughnecks, han fortsätter ju griefar. Han vill inte ha en. Han vet att det här är sista inloggningen. Så fort han åker ut så får han en timeout. All status han har glitchat ihop senaste. Ja, han har varit med för med den här. Du fattar själv det här knepet som de fusket de kör med att byta vapen supersnabbt och liksom gradligt. Jag har sett någon här YouTube-klipp om hur menyerna ser ut. Det är någonting i modmenyn, så aktiverar de att du har en AI som sköter fotarbetet och du har en annan AI som sköter vapen. Så mm.
Nej, men det är ju Rockstar som har skapat alla de här för att de ska göra lätt och göra bra videos. Att det ska se snyggt ut och verkligt ut för newbiesarna. Sen när man börjar jämföra, vad kan jag själv göra efter 1000 timmar online? Det går inte. Det går inte att göra någonting som ser så snyggt. Killmods, ja men han ska jag väl in och rapportera. Nu får jag rapportera honom från andra konton. Var hamnar hon någonstans? Connor, GTA, V6, LAN. William Tell. No Nuggets. Den är väl vegansk. Frukt. Ja, men de har ändå inte tagit några pengar från den för varje gång de har dödat den. Nu kommer ju gilla att glitcha bort eller cash. 2000. Men de har ju någon... Det är Rockstar som de har gjort den här. Men hallå, är vi på samma server? Ja, det tror jag. Hallå, ja men det är väl. Ja. Men du är också där. Ja, coolt. Då drar vi igång det igen då. Nej, men Wifes 2 slobby. Ska vi se nu. Join game. Nu har det ju gått... Den där boxcar-thingen kan man bara göra över 30 minut. Tror jag. Det finns ju. Kan man ju... Ta bort den här nollställa cooldownen. Men jag ska prata engelska nu. Tänkte på... Ja, jag försökte unlocka alla heist-grejerna där. Ja, det går ju inte att få en server som inte kraschar eller... LJT with some bad news. The document shop's completely out of supplies. Production's ground to a halt. You want them up and running again, get them what they need. Starta den här då. Men nu är vi i en sån här stor server igen som är garanterat kommer hända saker.